Katja Kai och Bente Bent. Oh. När jag var pojke. Hej på er allihop. Jag ska berätta en historia om Katja Kai och Bente Bent. De har just lagt ner en mini-tv till sina akvariefiskar. Underlig idé. Jag säger inte mer. Hur som helst. Min historia idag börjar med att Katja Kai och Bente Bent inte riktigt visste vad de skulle göra. Plötsligt fick Katja Kai en idé. Hör du, Bente Bent? Nu när vi inte kan hitta på något att göra, kan vi inte gå och hälsa på farfar? Han berättar alltid så roliga historier. Jo, det gör vi. Och så gick Katja Kai och Bente Bent iväg för att hälsa på sin farfar. Det ska påpekas att det faktiskt inte alls är deras farfar. Det är bara en gammal gubbe som Katja Kai och Bente Bent hade råkat träffa. Och nu kallar de honom farfar. Nu hör jag dig, näsdragare. Är det bara ni? Vad gör ni här? Kom in så ska ni föra en bra historia. Ja! Han är en konstig krummelur, den där farfar. Farfar, berätta om den där gången när du gav Store Fritz en läxa. Det kan du väl göra, snälla. Jag kör till då. Ja! Jo, förstår ni. När jag var pojke och gick i skolan så var det alltid en av de stora pojkarna som skulle reta mig. Han hette Fritz. Han tyckte det var jätteroligt att dra mig i min långa näsa. Men jag gjorde inget. Han var ju mycket äldre än jag. Till och med när jag bar ut mjölk på morgnarna var han efter mig. Han var en riktig elaking, det förstår ni nog. På kvällarna, när jag skulle lägga mig tidigt, fick Fritz vara uppe så länge han ville. Men det hindrade honom minsann inte från att komma upp och reta mig, som han brukade. Och det gjorde ont, må ni tro. Men nästa dag i skolan så skulle det bli andra bullar om. Jag hade faktiskt gjort en lösnäsa av papp och den satte jag på mig. Ni må tro att Fritz blev rädd. Han trodde han hade dragit av mig näsan. Och efter den dagen retade han mig aldrig mer. Ja, det var en rolig och väldigt konstig historia som farfar berättade för Katja Kai och Bente Bent. Hej då, farfar, hej då. Adjö, farfar.